Vi ska snart få mer musik från en alldeles fantastisk sångare som sitter här och laddar. Molly Sandén, hej på dig! Hej på dig! Hej! Vad kul att du är här! Ja, men det är jättekul att vara här. Ja. Mysigt ni har det. Ja, visst. Lite kallt. Lite kallt. Men det syns inte på scenen. Nej, det syns inte på scenen. Du ska sjunga en låt som heter Like No One's Watching. Mm. Jag tolkar den som att den handlar om mod, att våga. Mm. Stämmer det? Du sa mod först, jag bara, nej, inte riktigt. Inte riktigt mod, men mod, att men våga. Ja. Exakt. Det handlar om att släppa sargen och... Att våga, ja, precis, släppa loss. Jag har ju tyvärr inte alltid vågat i mitt liv, för jag har haft ett ganska dåligt självförtroende. Och ja, varit den där tjejen som stod i hörnet på när man var ute och dansade eller festade och vågade inte ta för mig. Så, vad var det som gjorde att du började våga? Och det är en hel rad händelser. Många år. Det har tagit många år för mig att liksom få tillbaka eller få någon slags självförtroende och trygghet i mig själv. Men det tar nästan lång tid att förklara. Ja. Men det började i Let's Dance faktiskt. Så någonstans, det här lila håret som du har, det är också ett statement att våga. Lite. Ja, men numera så vågar jag mer. Och jag tar ut svängarna lite på ett sätt eftersom jag inte vågade göra det förr. Så den här låten handlar om att helt enkelt våga dansa utan att bry sig om vad folk ska tycka och tänka. Och våga älska som att det är en uppmaning till folk faktiskt. Också. Ja. Mm. Du gör ju jävligt coola videos. Förra gången så var du... Rafael Edholm. Ja, jag tog fransen Rafael Edholm. Ja, han är härlig. Och han utsätter dig för en massa saker. Förra videon Freak, då fick du vara naken. Ja. Ganska läskigt. Ganska läskigt. Väldigt läskigt. Mm. Otroligt. Och nu senaste videon, då får du dansa omkring som en toka i Stockholm. Och folk fattar inte att du spelar in en video. Nej, vi dolda kameror för att liksom se folks reaktioner. Och det sjuka var ju faktiskt att det inte var så mycket reaktioner alls. Jaha. Och det var nästan värre. Ja, för att folk är vana vid såna här knasbollar. Kanske det, men också folk är rädda. Ja. Och jag tror att folk är rädda för att göra bort sig och... Jag vet inte, jag vågar inte ta för sig helt enkelt. Men den här stackars högvakten då, han kunde inte göra något. De tog det som gisslan nästan. Ja, han var ju tvungen att stå där och titta på. Liksom. Men hur kände du själv när du sprang omkring där då? Jag ska vara helt ärlig, det var lite jobbigt. Jag gick in med ett väldigt självförtroende och tänkte så här, nu ska jag sprida glädje på stan. Mm. Och var så här peppad i tänderna. Men sen efter man har fått några liksom snea blickar och sura miner och framförallt att folk absolut inte ens reagerar. Som var nästan värst. Så blev man lite shaky. Men jag körde på ändå. Jag vet ju hur det är när man gör tv eller gör videos. Mm. Då kan man skylla på att man har en kamera och man kan göra knasiga grejer. Ja. Skulle du göra något liknande utan? Det är utan ju det riktiga modet. Mm, precis. Men faktiskt så har jag börjat göra mer det i mitt liv. Mm. Jag kan liksom sätta på en bra låt, jag går på stan för mig själv och bara dansa. Ja, det har hänt flera gånger nu faktiskt. Det är också för jag påminner mig själv med den här låten just att jag måste ju föregå med ett gott exempel och våga göra det själv. Det gör du ju faktiskt. Vad händer i höst här nu? Det är en hel del turnerande ända in i hösten. Kommer du träffa Danny någonting eller? Nej, ni ses inte en enda. Nej, tråkigt. Det är tufft liv alltså. Ja, det är tufft. Ja. Fast det grejer vi. Men du ska ju sjunga här i sommarkväll också. Mm. Det ska bli jättekul. Ja, det är lite kyligt som sagt. Du kan gå upp och värma dig med bandet. Bandet är jättevarma och heta. Ja, jag vet. Säg hej till dem. Okej då.